57, Malin Myrhag och Andreas Larsson. Vi har par 160, Annika Björlindemar och David Eriksson. Par 176, Rebecca Hallberg och Patrik Sebel. Och par 138, Linnea Hessel och Simon Hellström. Vi har dansarna på golvet. Vi bjuder er en långsam runda. Varsågoda! Vi tackar vuxenav för den här långsamma rundan.